Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus biluthyrning, Nya och Däckia. Ja, Jens fick hoppa in lite hastigt tillsammans med Luleå och MSSK. Du var på bortamatchen mot Modo i onsdags. Hur tyckte du att det var? Väldigt spännande. Jätteroligt att följa med och få vara med oss på en match med så kort varsel på det sättet. Nej, men det var en utmaning. Man skulle försöka lära sig alla namn. En träning hade jag hunnit med, så att det var kul. Och framförallt att det blev med vinst också. Men det satt lite hårt åt om man ser till början. Det var de som gjorde första målet. Ja, tittar jag, som jag också sa åt tjejerna, så bjuder vi ju på allting i första perioden. Steppa upp lite tycker jag andra. Mycket pucktapp offensiv blå även där. Men i sista då tycker jag då vart värderingarna mycket bättre. Och då tycker jag det blev väldigt stabilt till slut. Och där vid 3-1 så kunde man känna att det var som ingen riktig fara i matchen. Nej, de spelade av den riktigt bra tycker jag. Och nu väntar dubbelmatch på hemmaplan. En i Luleå, en i Piteå, och vi börjar mot AIK på lördag. Har inte hunnit titta så mycket själv på AIK ännu. Fokusera på våra spel. Vi ska gå igenom några grejer idag. Det blir kul att spela match igen. Hur är det att bilda en tränarstab tillsammans med Oskar Häggström? Jag kände ju honom lite sen tidigare genom att vi har jobbat i föreningen ihop. Nej, men det är jättekul. Jag ställer mycket frågor och han har bra svar.